För vilka X-värden gäller att V av x är större än 0 och här kan jag välja två stycken olika alternativ. Det ena är när jag sätter det här 7 stycken X subtraherat med 490 och jag vill att det ska vara större än 0. Jag löser alltså en olikhet. Alternativet jag har det är att jag sätter när vinsten är lika med noll och sen utifrån det så resonerar jag att säljer jag fler stycken sådana här brödbullar så går det med vinst. Men jag tänker lösa det här som en olikhet. Och när jag löser olikheter så tänker jag på att jag ska inte dividera och multiplicera med negativa tal annars kan jag lösa på samma sätt som en vanlig ekvation. Så jag adderar här 490 på båda sidor. Så då får jag 7 stycken X är större än 490 Och sedan dividerar jag med 7 på båda sidor. Sådär. Och då får jag att X är större än 490 Dividerat med 7 Och 49 delat med 7 Det går 7 gånger så X måste vara större än 70 Så... Svar X större än 70 ger en vinst. Alltså, det vill säga V av t, nej förlåt v av X v av x här är större än 0. Sådär.